Varmt välkomna till detta seminarium här idag som tankesmedjan Futurion arrangerar. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jobbar som vd på Futurion. Jag har nöjet idag att leda ett panelsamtal om en väldigt viktig och dessvärre alltför aktuell fråga, det vill säga den hårdnande tonen i samhällsdebatten som vi har idag och hat och hot som rasar mot våra politiker, tjänstemän och inte minst journalister. Meningsmotståndare bemöter sällan varandras bästa argument, utan människor beskrivs som onda eller rent utav fiender bara för att man är av en annan åsikt eller tänker och tycker annorlunda. Vi har fått en samhällsdebatt som där det fungerar bättre att helt enkelt vara skolgårdsmobbare än statsman. Att vara elak har blivit ett vinnande koncept, särskilt i sociala medier, för många politiker och opinionsbildare. Det är bakgrunden till dagens samtal här idag. Och frågan är hur vi kan värna det demokratiska samtalet i ett allt mer hetskt och delvis polariserat samhällsklimat. En kunnig och engagerad panel har jag till min hjälp och de ska hjälpa oss att problematisera, reflektera och diskutera den här frågeställningen idag. Och därför har jag bjudit in den kunniga panelen, inte mindre än Roland Poirier Martinsson. Du är konservativ filosof som bland annat bott och verkat länge i USA. Stämmer. Sen välkommen. Tack. Och Britta Leijon, ordförande i fackförbundet ST. Men också en tidigare demokratiminister. Och i samtalet deltar även Carl Melin, verksam på Futurion som samhällsanalytiker. Panelen kommer alldeles strax att få några frågor av mig, men jag kommer också i slutet av samtalet bjuda in för frågor här i rummet. Vår stora digitala publik får hålla sig till tåls, med andra ord. Men jag vill börja med att ställa frågan till Britta. När jag ringde dig och sa att vi skulle behöva dig i våran panel och med det här, på det här området som vi ville att du skulle diskutera. Vad tänkte du då? Det minns jag inte, men jag tyckte att det var ett angeläget ämne. Och det är det ju tyvärr, måste man ju säga. Du bad mig göra några inledande reflektioner, så jag tänkte bara göra några korta nedslag från vår nutid. Ja. Just nu, eller rättare sagt nästa vecka, så kommer domen mot mannen som mördade Ingmarie Wieselgren i Almedalen i somras. Och precis just nu pågår också en väldigt farlig och hetsk konspirationsteori i de sociala medierna som har udden riktad mot svensk socialtjänst, där man påstår att barn kidnappas. Häromdagen kom statsvetaren Sandra Håkansson med en SNS-rapport där hon beskrev hur kvinnliga politiker utsätts i högre grad än sina manliga kollegor för hot och våld. Och att de här sexistiska attityderna tystar kvinnliga röster. Både Riksrevisionen och vi i mitt förbund, fackförbundet ST, som ju organiserar människor som arbetar på statliga myndigheter och på statligt uppdrag. Både Riksrevisionen och vi har precis i dagarna också kommit med varsin rapport som beskriver hur anställda på våra myndigheter är utsatta. Och i vår rapport så visar vi att 34% av våra medlemmar upplever hot, våld och trakasserier på sina arbetsplatser. Det här är faktiskt en ganska förfärlig bild av vår tid. Människors liv påverkas på djupet. Många unga människor upplever det här i sin vardag på ett väldigt ingripande sätt. Det är förfärligt i sig, men jag vill nog också säga att det här är farligt för vårt gemensamma, öppna, demokratiska samhälle och för vart vi är på väg. Och jag vill också säga att vi har alla ett ansvar att ändra på det här. Alla. Men självklart har naturligtvis de som är ledare på olika sätt ett större ansvar att sätta stopp för det här. Och jag är också övertygad om att det finns saker vi både bör kan göra. Jag återkommer till det sen. Ja, jag ser fram emot att ställa några fler frågor med anledning av det. Men tack, Britta. Roland, vad reflekterar du över? När du ringde mig. Ja. Nej, men nej. Det första jag tänkte det var, får jag betalt? Och det är inte så banalt som det låter.
genom sociala medier så finns det nu 100 000 människor som eftersträvar någon slags nebulöst kändisskap. Och av de 100 000 så är det 10 000 som upplever att de har uppnått det. Och sättet de gör detta på, det är det som Britta beskriver här. Tonläge, invektiv, alltså genom någon slags obehaglig underhållning snarare än genom kontaktnät som har byggts upp under lång tid till följd av kunskap och arbete. Det betyder också att i väldigt många sådana här sammanhang, jag har som princip att aldrig göra någonting gratis. Och det är inte för att jag är girig, utan det är för att jag är en yrkesmänniska och jobbar inte gratis. Och det är väldigt vanligt att jag får som svar, men vi betalar inte för sånt här. Och då vet jag att då står det 2 000 i kö som själva skulle betala för att få med, vara med i den panelen. Det finns alltså en kändiskultur som har trängt sig in i det demokratiska samtalet som lever på just de här mekanismerna att göra det demokratiska samtalet till en vulgär underhållning. Det är bara en del av de problem vi har. Men apropå din fråga till Britta så var det det första jag tänkte. Jag vill ha betalt och detta var skälet. Vi har fått tillfälle att också ställa fler frågor kring din första reflektion där. Hur mycket skulle du ha, så? Kalle? Nej, men alltså det här är ju ett jätteproblem. Alltså det är ett problem i flera dimensioner. Alltså, dels kan vi se, alltså, det finns ju ett antal röster som faktiskt har tystat. Alltså priset har redan betalts. Det finns väldigt många, inte minst kulturarbetare som har varit aktiva i samhällsdebatten. Komiker eller tecknare eller vad som helst som har låtit bli att skriva vad de tycker i på Instagram, eller man låter bli att kanske göra det ena eller det andra därför att man orkar inte, även om man känner att jag vill inte tystas, jag vill säga vad jag tycker, eller jag är inte särskilt politisk, men någon gång måste jag väl kunna markera mot om det är gubberi eller rasism eller vad det är. Men man har tystats därför att det blir så mycket skit som dyker upp. Så där har vi liksom redan betalat ett pris. Eller journalister. Jag menar, det är klart att om du jobbar på Dagens Nyheter eller Aftonbladet, då har du naturligtvis tillgång till en säkerhetsavdelning eller du har skydd och du kan prata med folk och advokater. Men om du är frilansjournalist eller jobbar på en liten tidning ute i landet och du vet att om du skriver om vissa ämnen så kommer det att liksom påverka hur du bemöts eller om någon har ristat något i din bil eller vad det är frågan om. Så du tystar, inte för att du vill, men för att du helt enkelt inte orkar. Och även om du själv är villig att betala ditt pris så kanske du inte vill att dina barn ska göra det eller vad det är frågan om. Så det är liksom det här mera det personliga. Men sen är det klart också att det är ett samhällsklimat som mer är polarisering. Där liksom, vad är det som liksom förenar Trump-delen av USA:s republikaner? Alltså försök hitta ett politiskt program. Du hittar inte, utan det som förenar, det är hur mycket man tycker illa om de andra. Där liksom hatet eller motståndet är snarare det som förenar än att man till exempel vill sänka skatterna eller stärka försvaret eller vad det nu kan vara för något som driver. Och vi vet ju att flera av våra mest liksom kända politiska företrädare på nivån under den högsta, alltså det som har belönats, har ju ofta varit de som är elakast. Ja. Det är den som är elakast vinner provvalet och får komma högt upp på riksdagslistan eller vad det är frågan om. Vi kommer titta på närmare och diskutera också utvecklingen i vår omvärld, inte minst då USA, med anledning att båda ni har mycket erfarenhet av det också. Men jag tänkte, jag skulle vilja återvända till Britta ändå. Utifrån att du nämnde den rapport som
släpptes från SNS tidigare i måndags. Rättare sagt, det var forskaren Sandra Håkansson. Mm. Där det blev tydligt att framträdande kvinnliga politiker utsätts för mer hat och hot än sina manliga kollegor. Och följden blir ju mycket riktigt det som ni nämnde, att kvinnor tystas i debatten, skriver hon också själv i rapporten. Känner du själv igen dig i den här beskrivningen, Britta? Du har ju både varit liksom minister och verkligen kan relatera till politikers vardag. Mm. Jag har varit väldigt förskonad, men jag har ju både haft och har också nu kollegor som är väldigt utsatta. Och det är ju precis som Carl säger här, att det har ju betalats ett högt pris. Människoliv har gått till spillo och människor har tystats. Och jag tycker att det är väldigt tydligt att det är under andra villkor som kvinnliga politiker verkar. Det är inte bara den här SNS-rapporten som har kommit nu på sistone, utan det finns ju tidigare både forskningsrapporter som har beskrivit de här problemen även historiskt. Absolut. Vi hade bokat det här samtalet innan vi visste att rapporten kom. Det var bara en diger flora på ämnet. Mm. Och just som du nämnde, den här könsdimensionerna i angreppen leder ju faktiskt till att kvinnliga politiker oftare än manliga undviker att synas eller uttala sig i vissa ämnen. Då. Och då blir jämställdheten, tänker jag, lidande. Det går ju ut över jämställdheten på flera sätt. Ibland att riskera att påverka den politiska debatten genom att viktiga frågor för kvinnor helt enkelt får stå tillbaka, inte synas i den politiska Absolut. Debatten. Jag tycker den senaste valrörelsen var faktiskt också ett sånt exempel. Ja, var det ett exempel på det, eller var det faktiskt självklart att fokus skulle ligga på energi, brottslighet och invandring? Ställer jag. Det är ju jätteviktiga frågor, men så här i efterhand så hade man ju önskat att några andra frågor också hade fått lite syre i debatten. Och jag tänker till exempel på välfärdens utformning, drift, finansiering, skolan, vården, sjukvården. Liksom. Vi vet att det är jätteviktiga frågor. Och pratar man inte om det i valrörelsen, som ändå är liksom top of mind för människors funderingar om livet, så betyder det också att det blir kontraktet mellan de valda och väljarna kring vad som ska göras efter valet blir också outtal. Alltså det blir inte tillräckligt redovisat. Vad är det för planer vi har då? Hur ska vi lösa det här med finansieringen av sjukvården framöver? Hur ser vi på vilka former verksamheten ska bedrivas? Så att det är ett demokratiskt bekymmer på flera plan. Ja. Var det givet att de hårda frågorna skulle dominera, tror du? Ja, det tror jag nog att det var. Jag tror att det är givet framöver också. Alltså de här andra frågorna, välfärdsfrågor etc. De är rätt krångliga, de är strukturella. De kräver tekniska lösningar. Tekniska lösningar lämpar sig inte för 180 eller 140 tecken eller vad det är man får på Twitter. Utan vad som krävs då är att man lyfter fram enskilda personer, enskilda människoöden. Och i samma stund som man lyfter fram de här så har man sänkt debatten väldigt, väldigt mycket. Och då börjar det handla om huruvida den här personen i själva verket har en bror som kör en BMW eller något sånt här, istället för att den här personen har blivit utförsäkrad. Vi har en strukturell, viktig debatt, men den reduceras till en seriestripp i sociala medier. Och ett ytterligare problem här tror jag att man skiljer på sociala medier och gammal medier. Jag är inte säker på att den där skillnaden är giltig längre. Gammal medier har blivit så mycket influerat av sociala medier att det snarare är en megafon för att låta någonting som är ganska begränsat trots allt inom sociala medier bli spridas väldigt, väldigt mycket. Då blir det symbios. Och alltså jag råkade ut för det en gång. Alltså jag skulle hellre skjuta mig själv i höftbenet med en älgstudsare än på något sätt arbeta för Sverigedemokraterna. Nu är jag en konservativ tänkande människa politiskt. Och tydligen så skickade någon sverigedemokrat ett mejl till någon annan sverigedemokrat. Där de sa, skulle vi inte kunna fråga den där Roland Poirier Martinsson om han vill bli chefredaktör för
den här tidningen som Dick Eriksson är chefredaktör. Samtiden. Detta blev en artikel i Expressen två dagar senare. Roland Poirier Martinsson, aktuell som chefredaktör för... Det var ingen som ens hade pratat med mig. Det låter som alltså hur... det här oerhört snäva som 14 människor känner till som sprids till 12 000 följare i sociala medier hamnar plötsligt i en tidning som nu har 1 miljon människor. Och där sitter jag. Och jag är ju inte naturligtvis ensam om att drabbas av detta, utan just den här dynamiken jag beskrev nu, den ser vi varenda dag drabba människor som mer eller mindre befinner sig i offentligheten. Och det leder till det Kalle sa. Man struntar i det, man sitter hemma och odlar sin trädgård. Mm. Ja, men, ta det här liksom, nej, men jag håller med om att liksom, alltså, man kan diskutera om problemet är ju om det som hände på Twitter stannade på Twitter, men det är klart det påverkar samhällsdebatten. Om man tar SVT, man har ju dels har man ju liksom agenda på söndagar där man kan ha åsikter kring liksom ämnesval och prioriteringar. Men det är ändå liksom ändå seriös journalistik. Men om man tar det här programmet som i olika namn på torsdagar har varit de här debattprogrammen. Som i princip har varit att man liksom tar de som skriker mest i de... Och liksom helt utan sammanhang. Man vill bara skapa konflikt. Där det liksom blir politisk debatt, blir underhållning. Och ska det vara underhållning, ja, då måste man ta ämnen som liksom engagerar. Och det är inget fel på att ta ämnen som engagerar, men... Det blir liksom, det blir konflikten blir självändamålet snarare än att man vill diskutera reella samhällsproblem. Det är klart att det finns en massa problem som behöver diskuteras och ibland med hårda och vassa argument. Men om syftet är att pröva de bra argumenten för att tittarna ska kunna ta ställning själva, eller om syftet bara är någon slags konflikt som underhållning. Jag skulle vilja byta ut konflikt mot högljutt gräl. Ja. Mot högljutt gräl. Högljutt gräl. Konflikt hör till politiken, men det är något helt annat som är ute. Men konflikt är ju otroligt viktigt för att tydliggöra skillnader. Ja. Och högljutt gräl trycker nog också att man får lov att stå ut med. Men det är en skillnad på om det är liksom rubriken var hetska anfall och kulturkrig, tror jag, för den här. Alltså, och jag tycker det handlar om en nivå ytterligare bortanför högljudda gräl. Högljudda gräl kan också vara kärleksfulla och tydliggörande. Men de har inte till syfte att misstänkliggöra den andres intentioner i alla fall. Mm. Eller hur? Jag tycker alltså att invektiv, hot, trakasserier, hat och att på något sätt ta bort... Alltså, ja, ni förstår vad jag menar. Det är, problemet menar jag inte högljudda gräl eller liksom, utan det är det, när vi når den där andra nivån som vi idag liksom, det vi pratar om här som ett genuint bekymmer som attackerar vår gemensamma förmåga att förstå varandra och gemensamt bli klokare och som också tar ihjäl människor. Mm. Högljudda gräl, jag håller med dig att det tar sin plats, men om jag varje gång mina barn gör något fel, skriker åt dem så högt jag någonsin kan och kastar något i väggen och så här. Då bygger man absolut in en aggressiv. Ja, för högljudda grälet, det får inte vara normen. Nej. Det kan vara när Annie Lööf, hon säger, men vad är det du står och säger och slår näven i bordet? Mm. Och vi känner alla till detta exemplet. För Annie Lööf brukar inte brista ut i sådana utbrott och höja rösten. Mm. Hade hon alltid gjort det så hade vi inte kommit ihåg den händelsen. Men en del av oss är så gamla så vi liksom kommer ihåg liksom 70-80-talet, alltså debatter med Fälldin och Boman och Palme. Och de var inte så särskilt snälla, utan de kunde vara både tuffa och raljanta och elaka. Men det var ju inte det att det ledde till att man liksom skulle bränna ner en andras hus eller att någon behövde... Alltså, samtidigt så är ju naturligtvis Olof Palme ett exempel på liksom när konsekvenserna av, jag menar, jag tycker det är jätteknepigt, hur långt ska man skuldbelägga liksom för när det värsta händer, alltså det som hände i Almedalen i somras och som har hänt en del tidigare politiker, eller för den delen Utöja. Men det är klart att
i ett samhällsklimat där politiska motståndare avhumaniseras och där, så kommer alltid att finnas några som drar slutsatsen. Om det är på grund av sjuka hjärnor eller något annat. Så vi har alla ett ansvar för ett samhällsdebatt som inte leder till att någon där det snurrar till faktiskt konstaterar att det här är ju en fiende. Mm. Det här är inte... Politiker har ett extra stort ansvar skulle jag vilja säga, men även andra som andra ledare av olika slag, kulturpersonligheter, även influenser. Och alla har ett ansvar för hur, för att bevaka att man inte bidrar till den här avhumaniseringen av den andra. Bränna ner ett hus. När jag blev utnämnd till chefredaktör för Sverigedemokraternas tidning Expressen så kände jag mig uppmanad att skriva en kolumn om detta. Och dagen efter så fanns det på en sån här högersida en person som hade skrivit ut min hemadress och uppmanade läsarna till att åka hem och bränna ner mitt hus. Och om vi har tur, stod det, så hinner de inte ut. Detta började inte ens med någonting som jag sa. Detta började med att en kvällstidning plockade upp en osanning. Men vad har journalisterna för, liksom, om vi tittar på deras ansvar i de här frågorna då? För det är klart att politiker också då, som ni nämnt flera, provocerar genom uttryck som journalist Rudby eller utomnordisk bakgrund och sådär. Det är liksom sprängstoff för journalister att plocka upp och spinna vidare på. För det ger det här första sidestoffet och rubrikerna. Men vad är journalisternas ansvar i de här frågorna då, tycker ni? De enskilda journalisterna är offer kanske är fel ord, men de är underordnade sina chefer, som är underordnade tidningarnas eller tv-kanalernas ägare, och bokslutet är bottom line. De kan nog inte göra så mycket. Vad som behövs, jag fick frågan i det här sammanhanget för inte så länge sedan. Och frågan var, kan vi göra någonting åt det här då? Mm. Här står det, vad står det? Värja oss mot den här tendensen. Det tror jag inte vi kan. Men jag tror inte vi kan det globalt. Däremot så tror jag att vi möjligen kan uppnå någonting nationellt. Man kan nationellt sprida en kultur till exempel bland publicister, bland politiker, bland opinionsbildare. Som i någon slags mjuk, icke-formulerad bemärkelse säger vad som är okej, vilket tonläge som kan accepteras. Globalt så tror jag inte att man kan lyckas. På Twitter tror jag inte man kan lyckas. Men vad som faktiskt hamnar i de stora medierna. Jag tror att möjligen... Får jag möjligtvis invända lite? Jag tycker att även enskilda journalister har ett ansvar för vad de bidrar till och vad de ställer upp på. Sen är det naturligtvis som du säger att liksom the bottom line, ekonomin ska gå ihop. Men det är ju också så att i gammal media som har ett ansvar, ett utgivaransvar och där det finns en seriös journalistik, där har man ju också, åtminstone ibland på redaktionerna, möten om vad gränserna går och hur man lägger upp arbetet och ger varandra feedback på och sådär. Och försöker ha och har en ambition att göra ett gott journalistiskt jobb. Men så det är ett väldigt viktigt arbete att fortsätta med, precis på det som du beskriver. Men sen har vi bekymret med de i sociala medier sammanhang, liksom allt ifrån alla möjliga sorters, där vi idag inte har möjligheter att och komma åt, för det är inte reglerat på det sättet. Och det där kan man ju liksom beställa och orkestrera både drev, etnisk rensning, övergrepp och konspirationsteorier utan att någonting går att göra någonting åt idag. Så jag menar, liksom, det finns ju... Vi lever med en ny social verklighet där stora delar av våra liv utspelar sig på områden där lagstiftningen inte har hunnit ikapp tekniken och där vi inte har någon form av liksom gränser för vad som går att göra. Och det kan inte vi fortsätta ha. Och det kommer vi inte åt nationellt, utan där måste vi hjälpas åt. EU är ju på gång och gör en del, har tagit en del väldigt viktiga, värdefulla initiativ till att reglera mer av techjättarnas verksamhet. Och det behöver vi fortsätta med. Så det är inte enkelt. Jag tänker kanske inte på formella regleringar. Nej, jag tänker på att varje land
eller i olika länder. Jag har bott i Texas. Mm. Där finns en kultur. I Kalifornien finns en helt annan kultur. I Sverige finns, alltså i begränsade samhällen, som Sverige är ett rätt begränsat samhälle, så kan en kultur råda. Och den kan vi jobba mer på än vad vi gör. Alltså det behöver inte kunna vara acceptabelt att Hanif Bali beter sig som han har gjort år efter år efter år, samtidigt som han är riksdagsman för ett politiskt parti. Det fanns en tid då det inte hade varit möjligt. Mm. Och den kulturen, den kan man, tror jag, i någorlunda grad vidmakthålla utan formella regleringar. Absolut. Men Kalle, hur är det med det? Nu tog vi det här exemplet Hanif Bali då. Hur ser du på politikernas och partiledningarnas ansvar i den här frågan då, med anledning av debattklimatet? Alltså jag tycker partiledningarna har ett jättestort ansvar. Sen får man ju bara konstatera att partierna på sätt och vis blivit starkare, utan att liksom gå in på kanske enskilda personer. Men det är klart att om en sån här enskild person genom att vara elak i sociala medier bygger upp en sån stark ställning så att partiledningen de facto inte kan styra. Och jag menar, om man då är en profilerad riksdagsledamot med 100 000 följare, är det ett jättestraff att inte längre att bli bortplockad som ersättare i arbetsmarknadsutskottet eller vad som nu var liksom konsekvenserna spelar liksom ingen roll, för du har ändå kvar plattformen. Och plattformen blir också kommersiell, därför att även om du inte får jobb på gammal media så kan du liksom bygga upp din egen liksom nyhetstjänster och liksom ta betalt. Och vi vet att då är det genom att vara så elak som möjligt. Det är inte, alltså, folk verkar vara mer villiga att betala för elaka åsikter än för liksom kvalificerad journalistik. Mm. En sådan här person som kastas ut eller degraderas mycket kraftigt, då kan det också försvinna 20-30 000 röster från det partiet. Ja. Och det är också en, alltså, det exemplet vi tog här hade ju inte funnits kvar om det inte hade varit en, om man inte hade räknat röster. Men när du var inne på området, Roland, du skrev ju i Aftonbladet för en månad sedan någonting om framgångarna för Europas populistiska högerpartier. Vilken roll spelar den politiska retoriken och hur kommer det att utvecklas? Det är en sån här fråga som jag har velat ställa till dig länge. Mm. Jag skulle vilja gå till USA då. Ja. Där vi har haft världens starkaste och på många sätt viktigaste demokrati under mycket lång tid. Och på ingen tid alls så stod vi inför vad som faktiskt hade kunnat bli en statskupp. Vilka mekanismer låg bakom detta? Jo, kandidaten för ett parti väljs via primärval. Donald Trump, han ställde upp i primärval tillsammans med 9 andra kandidater, tror jag. I de här primärvalen så röstar ungefär 5% av den amerikanska valmanskåren. Av de som röstade i de republikanska primärvalen så tyckte 2/3 mycket illa om Donald Trump. Så de fördelade sina röster på 8 kandidater. Donald Trump, han fick 1/3, vilket med råge gjorde att han kunde vinna kandidaturen. Nu vinner han kandidaturen med 1,5% av den amerikanska valmanskåren. Han hade alltså inte varit ens i närheten av att klara riksdagsspärren i Sverige. Men i samma stund som han blev kandidat, då så är det ju som i Sverige. Om vi hade haft 2 partier i Sverige, hypotetiskt, så hade ju 42% röstat på det ena och 42% på det andra, oavsett om de ställde upp med Kalanka och Långben som partiledare. Mm. Så är det. Och på samma sätt är det i USA. Och därmed så blev han en viktig politiker på nationell nivå efter att ha fått 1,5% av valmanskårens röster. Om vi då tittar på Sverige så är vi på väg i den riktningen också. Att vi låter partiers medlemmar utse partiers ledare. Och jag tror att det är en trend som vi kommer att se mer och mer av. När Annie blev vald till Centerpartiets ledare så var det ett öppet medlemsval mellan 3 stycken
väldigt hedervärda kandidater. Så det är officiellt var det inget problem. Mm. Nu har jag sett Daniel Suhonen skriva i flera år om att Socialdemokraterna vid nästa partiledarskifte bör ha ett medlemsval. Vad händer om Sverigedemokraterna har ett medlemsval efter Jimmy Åkesson? Kent Ekeroth blir partiledare och så vidare. Och om den här trenden fortsätter att vi har de direkta medlemsvalen för att utse partiledare, då vet vi att de som röstar är dels alltid de argaste. Det finns mycket tydlig forskning på detta. Och dels så motiveras de, som Carl sa, och detta finns också tydlig forskning på, de motiveras av agg och till och med avsky för motståndaren, snarare än att de motiveras av lojalitet med den de röstar för. Så den här trenden mot någon slags demokrati, direktdemokrati, tror jag är en av de kraftigaste orsakerna vid sidan om sociala medier och symbios med gamla medier till att vi ser den här vulgärpopulismen växa fram. Och jag ser inte hur man ska kunna stoppa det. För om man ska stoppa det, då måste man övertyga just de som vill ha detta. Som tycker att detta är jätteviktigt. Kan vi värna oss, står nu, kan vi värna oss mot detta? Jag tror inte det. Jag tror att vi är på väg mot något hemskt. Jag tror inte vi kan stoppa det. Ska byta ut medlemmarna då? Eller dö innan det händer, så man slipper hela det. Lät uppmuntrande. Ja. Nej, men jag tror också att det är saker som blir sämre innan det kan bli bättre. Jag kan sitta och säga trevliga saker, men detta är vad jag tror. Ja, och det är viktigt att du delar med dig av det. Förlåt, nu ska jag inte trasha ditt upplägg här, Ann-Therese. Men jag bara tänkte att ibland är det också så att folk är klokare än vad man tror. Och jag bara för liksom, apropå det du nu säger, att folk röstar, de som röstar i hög grad är de argare. Jag är ju inte statsvetare även om jag har läst lite statsvetenskap, men det är möjligt att det är så. Men jag blev ändå lite glad att till exempel de som var för att bevara aborträtten i de här delstaterna där man hade folkomröstningar om aborträtt nu i mellanårsvalet lyckades mobilisera oerhört många som gick till valurorna. De röstade ju för någonting de trodde på, inte för en slags standby-aktivism. Ja, så att jag tänker att så illa är det väl inte alltid, va? Eller? Nej, kanske inte alltid, men nästan alltid så är det ändå. För det. Du säger att människor är klokare än vad jag nu ger dem cred för. Och ibland är tvärtom. Jag håller med dem att de är klokare. Det är bara det att alla de kloka människorna, de vill inte ge sig in i den här gyttjepulen. Så de stannar utanför, ja. Och sen så är dårarna kvar. Mm. Ja. Så är det. Och sen har du en logik på något sätt. Jag menar, det finns ju, Roland, du känner ju väldigt många i det republikanska partiet i USA. Och även om man inte är politiskt på något sätt, jag känner sig väldigt, att man står väldigt långt ifrån det partiet, så är det ändå i grunden liksom hedervärda, normala människor, även om det är åsikter man kanske inte delar, men som ändå på något sätt accepterar Trump. Liksom man friar honom i riksrätt eller vad det nu är frågan om. Därför att den här tribaliseringen gör liksom att man är villig att förlåta de egna nästan vad som helst. Det är egentligen så att det är först när Trump börjar förlora som man inte förlåter honom. Alltså det är då det liksom blir oförlåtligt. Men så länge han liksom bara beter sig som ett svin i största allmänhet mot kvinnor eller utpressar Ukraina eller vad det är frågan om, då kan man acceptera det. Jag tycker det ändå finns period, om vi tar tillbaka budgetsanering, vi hade ett ganska hårt politiskt klimat på 70-80-talet. Sen ska jag säga att under krisen på 90-talet, som var väldigt tufft och som påverkade Sverige på många sätt, så fick vi ändå ett bättre samhällsklimat. Jag ska också säga att under pandemin så hade vi faktiskt lite grann så att det finns att i några fall, om det är en gemensam fiende eller utmaning eller något, att jag tycker ändå finns exempel på där människor har kunnat ta sig i kragen och liksom de vuxna i rummet eller vad man nu säger har på något sätt fått liksom, så jag tycker att det är klart att tittar man på Twitter och så, man kan liksom känna att allt går åt skogen. Det blir bara mer och mer polariserat, allt går. Men samtidigt så tycker jag ändå att det finns exempel på
kanske ofta när man liksom känner att men nu är det på riktigt. Nu måste vi liksom hantera den här krisen eller vad det är frågan om. Så händer det någonting. Rysslands krig eller pandemin eller något. Så det, ja, jag är inte så pessimistisk, även om ibland i mina mörka stunder så kan jag också känna lite grann. Så men den här Trump-lojaliteten som du talar om, den är också en följd av en struktur, politisk struktur i USA. För de som röstar på Trump, som följer honom med sina röster i kongressen, de ska hem och vinna ett val. Och för att vinna det valet så måste de vinna ett primärval där hemma. Och då måste de övertyga samma mycket, mycket lilla minoritet i sitt distrikt eller i sin delstat. Så att gå emot Donald Trump i kongressen är lika med att vara lobbyist 2 år senare istället för senator eller representant. Just för att det är en sån liten, liten del av valmanskåren som påverkar slutresultatet. Nej, men det är klart att... Säger något om behovet av kanske ett annat valsystem? Ja, primärvalen har spelat ut sin roll och de fungerade jättebra så länge partierna de bestämde i rökiga rum på hotell. Och det är inte så länge sedan det såg likadant ut i Sverige. Partiledningarna avgjorde. Idag så har partiledningarna mycket mindre makt över efterträdare, vilka som ska ta över, starkare än vad de är i USA. Men på väg mot att bli allt svagare också i Sverige. Och demokrati, där har vi folket. Och vi har representanterna. Men vi måste ha mellanliggande stabiliserande institutioner mellan dessa två. Och det är de som håller på att försvinna. Och det är definitionen på populism att de försvinner. Och att vi bara har väljare och politiker. Just det där konstitutionella ramverket som ändå håller ihop en väldigt skör demokrati. För det blir den ju när vi... attraheras av karismatiska personer, högljudda personer har ni beskrivit här. Det blir ju, det finns ju liksom inget, och människor som lätt förförs och springer efter. Det finns ju på så sätt inget kvalitetskrav i demokratin på så sätt. Var inte det också som kanske typ Platon problematiserade mycket med om vi ska liksom... Jo, det var ju demokrati var lika med pöbelvälde. Jag håller med Brita om att de flesta är kloka. Det är bara det att det är ett klimat som skapas gör att de flesta låter bli. Jo, det är ju livsfarligt. Men, och där behöver vi ändå ha också både... Vi har ju ett annat valsystem än USA. Vi har en del inbyggda spärrar mot att det ska gå allt för långt. Men det är klart att men det, min poäng är just att vi är på väg mot medlemsval för att utse partiledare. Skulle inte vara förvånad om detta är regel om 10 år. Men Kalle, jag tänker, vi på Futuren gjorde ju inte minst här under våren lät professor Jesper Strömbäck sammanställa hur Sverige stod sig inte, så att säga, jämfört med andra länder och i olika slags rankings och globala index och presenterade en nyanserad bild av Sverige och Sverigebilden, vilket starkt ogillades då på sina håll. Är det här, tycker du att det är någonting som politiker allt mer presenterar? Alltså en bild av verkligheten som bara bekräftar och förstärker? Eller har alltid sett sin egen bild? Eller har alltid sett ut så här? Nej, men alltså, grejen är ju så här att de flesta av oss skulle nog vilja tycka att det absolut bästa det är att man liksom får ta del av olika fakta. Att man gärna läser ledarsidan i en tidning vars ledarsida man inte håller med. Att man tycker att det är intellektuellt stimulerande att liksom spetsa till och lyssna på liksom andra argument. Men i praktiken så är det ju så att väldigt många vill snarare liksom få sin världsbild bekräftad. Och mycket av vår nyhetskonsumtion är så att vi gillar artiklar inte för att de är välskrivna utan för att de bekräftar våra egna åsikter eller fördomar. Vi sprider vidare nyheter i sociala medier som bekräftar våra åsikter och fördomar istället för att liksom... Och den här rapporten vi gjorde, som ju är skriven av liksom professor Strömbäck och
är väl liksom förankrad i vetenskap och allting, eftersom den då krockade med väldigt många människors fördomar, alltså deras bild av att Sverige som ett land är förfall, så väcker en massa nu. Nu var det aldrig aktuellt för oss att vi skulle låta bli att publicera den här rapporten bara för att vi visste att det skulle reta upp folk. Men det är klart att för en person som Jesper som skriver rapporten, jag menar, han vet vad som händer i hans mailbox när han ger ut den typen av rapporter och saluför den typen av åsikter. Att det finns ett pris att betala. Sen håller jag med Roland lite grann. Jag tror inte att vi kanske är på väg till det här med primärval, men jag skulle säga att det är ett problem att många partier, inte minst lokalt, är väldigt svaga. Alltså du kan egentligen gå ihop 5-10 personer i en kommun och gå, så kan du, när det gäller de mindre partierna, kan du egentligen ta över ett politiskt parti. Och det har ju också hänt på några. Jag tror ett skäl till att vi har 4 gånger så många kommuner i Sverige jämfört med för 4 år sedan, där Socialdemokraterna och Moderaterna styr ihop. Det är därför att de partierna har fortfarande lite mer stadga och ser att det är svårt att samarbeta med små partier i många kommuner, därför att de små partierna är så sköra. Därför att det är för få människor som är villiga att ta på sig uppdrag. Vilket ju också förstärks av hela det här med hat och hot. Om du vet att dina barn liksom får höra skit, eller om du liksom blir politiskt aktiv. Och det gör att alltså andelen människor som är villiga att ta på sig politiska uppdrag minskar. Och då blir partierna svagare, och då blir de också känsligare för det här som Roland lyfter upp. När Moderaterna lämnade samarbetet med Sverigedemokraterna i Sölvesborg nyligen, och den moderata lokala ordföranden sa, jag trodde inte att det fanns så mycket hat bland människor. Jag tror de polisanmälde en hel del av hoten som riktades mot dem. Och detta är ju i en liten stad som Sölvesborg, va? Där man ska gå ner på ICA och handla. Vad som är det, de åker inte i svarta bilar med skottsäkra glas. Och... Nej, men då, när du säger det så vill jag återvända lite grann där du, Britta, började idag. Det vill säga med de som bär och agerar, exekuerar vår demokrati varje dag. Kommunanställda och statstjänstemän i det här det skyddet då, som det konstitutionella ramverket som vi fortfarande har. Där du berättar att 34% berättar att det förekommer hot och våld på sina arbetsplatser. Och det är väl en tredjedel av fallen så uppger man att man inte har fått tillräckligt stöd av sin arbetsgivare när det har inträffat. Hur kan man få stöd, och hur mår man som statsanställd idag? Ja, nej, men det här sätter ju naturligtvis sina spår, så är det. Och jag skulle vilja säga att det vi kan se, jag menar, det har alltid funnits problem med hot mot viss typ av myndighetsutövning, den som har varit, jag menar, ni vet, kriminalvården, kronofogden etc. Men vad vi ser är ju att det också sprider sig till den typen av verksamhet där man förut inte har haft det. Universitetslärare till exempel, eller folk på länsstyrelserna och sådär. Men så att det här sätter sina spår, och det som vi också är oroliga för, det är ju också att det påverkar myndighetsutövningen, att man avstår från att göra vissa saker för att man vet att då utsätts man eller ens familj för liksom konsekvenser. Och det är ju otroligt allvarligt. Nu är inte detta väldigt ofta förekommande, men det händer. Och ett annat spår som är viktigt och som är jättefarligt, det är också den här självcensuren. Som du nämnde, kulturpersonligheter och journalister, det finns också en självcensur även bland allt från socialens tjänstemän till statstjänstemän. Och då tänkte jag, när du säger det ordet, då tänker jag på den fråga i valet som gällde straffansvar för myndighetsanställda. Det vill säga om man begår fel i tjänsten. Vad tycker panelen om det skärpta och vidgade tjänstemannansvaret? Jag menar, inte minst, ni har ju pekat på ökad risk för detaljstyrning och just den här självcensuren, minskad effektivitet och den ökade rädslan etc. som ni ser som konsekvens. Men hur ser ni på det utökade tjänstemannansvaret? Har du funderat någonting på det? Jag är inte särskilt insatt i det, men jag tror att det är bra att ha ett starkt tjänstemannansvar. Men sedan är ju nästa fråga, vad händer med den tjänsteman som inte lever upp till sitt ansvar? Det är en annan fråga.
Och återigen idag så är det ju ett gatlopp då. Istället för att man från sin myndighet eller arbetsgivare eller nämnd bestraffas i någon formell bemärkelse. Tjänstemannansvar tycker jag är jätteviktigt. Inte minst för att undvika politisering. Men vad leder detta till i praktiken? Idag till något helt annat än för 30-40 år sedan. Alltså jag tycker mycket av det där med att man ska återinföra tjänsteman, det är mycket symbolpolitik skulle jag säga. Att, ja, men det är klart att vad är det man vill komma åt? Ja, men det är redan idag så att om till exempel en bygglovshandläggare skulle liksom gynna närstående. Eller, alltså, det är ändå straffbart. Alltså, om en bygglovshandläggare någon gång tolkar lagstiftningen fel och gör ett misstag, ska man då straffas för det? Alltså utöver vad som ligger i att ens chef liksom tar ett samtal eller vad det nu är, konstaterar att man är olämplig för tjänsten eller något. Så jag tror det här med att det finns ju redan ett ansvar. Jag är rädd för att det liksom bara blir att vi kanske får rädda tjänstemän. Det är det vi också är rädda för. Självklart är det superviktigt att myndigheter och myndighetsutövning, oavsett om det är kommun eller statlig verksamhet, sköts enligt lagarna opartiskt och icke-korrupt. Men man ska inte straffa enskilda för systemfel. Och nu ska man ju titta på det här igen och det kan man absolut göra. För det är klart att det ska fungera väl. Men vi är ju oroliga för det här med att man faktiskt skjuter på pianisten. Och jag tycker att en del av problematiken idag är att politiker faktiskt inte tar ansvar för sina egna beslut om lagstiftningen och hur den är tänkt, utan att man skjuter pianisten framför sig, nämligen den enskilda handläggaren eller så. Och då underminerar vi faktiskt. Dels så såg jag politiken av den viktiga grenen man själv sitter på. Förvaltningen är ett otroligt viktigt verktyg för att genomföra besluten. Men dessutom så riskerar vi få en inte så väl fungerande stat eller kommun. Titta på det här kan man göra, men det finns mycket viktiga värden här att värna och vårda som konsekvenserna av vad man gör. Om eleverna i en skola inte får den utbildning de har rätt till på grund av att skolan har fått för lite resurser. Mm. Är det en enskilda rektorns fel att kommunen inte ger tillräckligt med resurser? Alltså det blir jättesvårt att avgöra vems fel är det när man inte så att säga kan leverera på uppgiften. Mm. Det är svårt, men alltså återigen, tjänstemannansvar, ansvarsutkrävande av folkvalda, de här sakerna är centrala för en demokrati. Ja, absolut. När någon tjänsteman eller politiker begår ett flagrant fel, lagbrott eller någonting annat, så måste det kunna finnas formella konsekvenser. Absolut. Men frågan är, hur ser konsekvenserna ut idag? Det är det som skrämmer mig. Det som gick att hantera på ett rimligt sätt för några decennier sedan går inte att hantera. Ta KU till exempel. Där Morgan Johansson KU-anmäldes för att han gjorde ett dåligt jobb eller uppfattades göra ett dåligt jobb. Det var en bizarr anmälan. Nu ser jag i tidningen att om det är Kristersson eller vem det är som blivit KU-anmäld två gånger redan för väldigt luddiga anledningar. Han har tydligen kampanjat lite slafsigt, alltså delat detta med 7 andra partier. Och nu ska han KU-anmälas för att verkligen... De här konsekvenserna är också en följd av sociala medier, men ännu mer hur de så kallat gamla medierna i allt högre grad hamnar i symbios med. En annan sak är nu hur något gäng har stämt regeringen för dess klimatpolitik. Mm. De har väl en valurna, de har debattsidor. Att ta detta till domstol, vilket nästa politiska agerande ska gå till domstol för att någon stämmer dem? Nu drar vi oss över flera olika fält samtidigt här. Och jag känner att men med en grundläggande samma mekanism.
Ja, när det, möjligtvis när det gäller KU, men jag menar vardagen för de tjänstemän som idag har väldigt, som gör ett, som, alltså så här, du nämnde covid-pandemin och att det fanns en form av samling och att du blev lite glad över att saker kändes som att vi förstod varandra och jobbade. Ja, det, så kände jag också. Mm. Men jag skulle referera till vad idé- och lärdomshistorikern Andreas Önnefors har sagt, nämligen att efter covid-pandemin så har man kunnat iaktta att en hel del av hoten och haten har ändrat karaktär. Nu är det mer mot experter och tjänstemän. Alltså nu är jag tillbaka på liksom mina medlemsgrupper och så där, och hoten mot dem. Och det handlar tyvärr då om att man inte ställer, att det finns alldeles för många som inte ställer upp på det här med den gemensamma kunskapsbasen, som har ett liksom skiter i vetenskap och sanning och drivs av sina egna agendor. Och han har också kunnat se att, så han var inte alls förvånad över att Ing-Marie Wieselgren till exempel blev attackerad i Almedalen. Och det är ju otroligt farligt om vi ser en sån utveckling. Så att, ja, jag känner att vi pratar om väldigt många olika saker samtidigt här. Men ansvarsutkrävande är viktigt, men det handlar också om att vi måste värna kunskapens betydelse och vetenskapens betydelse och inte tillåta lögner och konspirationsteorier att bli underlagen för besluten om vårt gemensamma. Det är faktiskt sant, därför att den amerikanska motsvarigheten till Anders Tegnell, den här Dr. Fauci, som hade han är ju just nu den mest då hatade mannen i USA i den här typen av konspirationsgrupper. Så, och det är klart att... Och tyska Tegnell är också lever ständigt under dödshot, om jag förtalar rätt. Så att, Och Anders Tegnell råkade väl inte ut för dödshot, men det var inte så att han var generellt omkramad på sociala medier. Det var mycket problem med hot mot Folkhälsomyndigheten och är fortfarande det. Och idag visar det sig att han och hans myndighet verkar ha gjort ett mycket bra jobb. Mm. Hörrni, jag ska alldeles strax släppa in frågor från publiken som vi har här på plats, om det finns något. Så nu kan jag göra er redo och medan jag ställer slutfrågan, men ni får inte säga svaret, men jag kastar ut frågan till er så kan ni fundera på den klassiska frågan, men vad gör vi åt det då? Vad är de viktigaste förändringarna som vi vill argumentera för och driva i olika sammanhang? Bara, jag förstår att det kan vara 40 minuters föreläsning av var en av er, men om det är något ni vill liksom kasta med in som är viktigt att bära med sig från en ganska dyster stund om beskrivning av utvecklingen, men vad har vi för ljuspunkter att trycka på? Är det någon från publiken som känner för att ställa en fråga? Ja, det har vi här. Det som var nu inför valet här var inte bara skarp debatt och hot och hat och så vidare. Det var också, som vi upplevde i alla fall, en av de första gångerna man går ut med rent uppenbara och falska lögner. För att försvara den så kallade arbetslinjen så gick Timbro tillsammans med Högerpartiet och sa att det var 800 000 bidragstagare i Sverige. Då hade man räknat med A-kassa och sjukförsäkring och så vidare. I själva verket de som får socialstöd, försörjningsstöd från socialen, mindre än en tiondel av detta. Och de allra flesta av dem är faktiskt sådana som är utförsäkrade från Försäkringskassan. Men det blir ju ingen arbetslinje av det här. Men man gick ut med det och det motsades inte i den större omfattning. Togs inte upp i pressen på samma sätt. Kanske stod det på Aftonbladets ledarsida eller andra ställen som inte särskilt många läser. Så att det fick stå väldigt mycket oemotsagt. Men min fråga är också, så att säga, inte bara politiker som är utsatta för hot och hat. Vi har ju också mycket stark kritik mot fackföreningsrörelsen från vissa partier. Extremfallet var ju när ett ungdomsförbund gick ut och en bild på ett brinnande Elloborg. Men väldigt många politiker idag har en väldigt negativ, tyvärr, alltså negativ uppfattning som också ger sig uttryck i många sammanhang. Och också från arbetsgivarsidan. Jag skulle vilja säga att arbetsgivarsidan idag är mycket mera negativ mot, så att säga, fackföreningsrörelsen om man går ut på hårdare mot det. Det är inte bara allmänheten som utsätter medarbetarna för hat och hot, utan det görs också från arbetsgivarsidan tyvärr. Mm. Och på något sätt har vi blivit lite slapphänta i facket. Jag är själv fackligt aktiv i det hela. Det är många förbund då tyvärr som har blivit lite mer av försäkringsbolag än att faktiskt ta upp kampen och faktiskt säga någonting att nu måste ni arbetsgivare skärpa er. Tack. Och ditt namn bara, så att vi hann inte med det. Ja, förlåt mig. Det var så snabbt här i början. Ja. Svante Holm heter jag. Tack, Svante. Var det någon som... Jag
Det var mer ett inlägg där på slutet, så vi hörde vad du sa, och vill du snabbt kommentera det, Kalle? Nej, men det är klart att även fackligt aktiva är ju en grupp som är utsatta både i Sverige och andra länder. Och sen kan man väl konstatera att överdrifter, ibland rena lögner, ibland bara kraftiga misstolkningar förekommer i valrörelser. Ibland blir de ju inte motsagda av det enkla skälet att då börjar man helt plötsligt att argumentera på den andra sidans planhalva. Så ofta tystar man snarare grejer än att, därför att man tycker det är en bättre teknik än att, så att säga, gå in och påpeka felaktigheter. Tack för det. Då skulle jag vilja återkomma till den fråga jag kastade ut då innan jag lämnade bordet här. Vilka är de viktigaste förändringarna? Vilka ljuspunkter har vi att kunna trycka på? Roland, vill du starta? Vad ser du som möjligheter framöver för att ändra utvecklingen? Vi har ju en öppen demokrati. Och ytterst så är det detta vi kämpar för och lever på. Så det går inte att tysta något på det viset. Jag tror att inom de politiska partierna, från arbetsgivarorganisationer, från fackföreningar, från publicister för viktiga medier, att man på något sätt lyckas sprida en kultur. Att opinionsbildning i väldigt hög grad handlar om att förändra kulturen. Sverige är inte ett så dumt land att leva i. Det är inte för stort för att vi ska kunna göra någonting som genomsyrar hela det offentliga samtalet. Jag tror att vi är körda globalt. Men Sverige kommer. Men jag tror att det kan finnas öar där man kan stå emot. Det kräver kraft, det kräver vilja, det kräver någon slags samordning. Men att man är en informell bemärkelse förändrar en kultur inom den politiska kåren, den publicistiska kåren och de andra stora samhällsaktörerna. Det jag ser, och det tror jag, jag lät negativ innan, jag har fortsatt negativ i bemärkelsen att vi kommer att få ett tredje världskrig, men vi behöver inte ha ett inbördeskrig i Sverige. Det tror jag vi kan undvika. Ja. Jag vet inte om jag ska säga att jag är lättad eller inte, men det var ju bra att det fanns något som var positivt. Ja, men jag tycker vi har varit inne på några av de saker som jag tror att vi kan och bör göra. Alltså betona ledares ansvar för att hålla räfst och rätta ting i sina egna organisationer och vara fördömen och inte ta heder och ära av varandra. Vårda våra allmänningar tycker jag är viktigt. Alltså de få mötesplatser och arenor där vi idag möts som människor med olika erfarenheter, bakgrund och åsikter, de blir allt färre, men de finns kvar. Föreningslivet, idrottsrörelsen, fackföreningsrörelsen eller vad det nu än är. Vårda skolan som en arena där inte den här typen av övergrepp får försiggå. Fysiska allmänna platser som gator och torg eller bibliotek, men också sånt som är som jag tycker är en allmänning som vi borde vårda, public service, sådär. Att vårda våra allmänningar där vi möts. Sen måste jag säga att jag tycker att det är otroligt väsentligt att vi ser kvinnors särskilda utsatthet och faktiskt ger kvinnor stöd utifrån de här förutsättningarna som de har, som är värre än för män, för att åstadkomma förändringar där så att fler kvinnor vågar, orkar stå ut. Och sen har jag två punkter kvar. Den ena har jag också varit inne på, det här med teknikens betydelse. Vi måste, även om det är svårt, i högre utsträckning reglera vad gränserna går på de sociala plattformarna och inte överlåta det till någon sorts självreglering av de här techjättarna enbart, för det kommer inte räcka. Därför det är hjälplöst. Ja, men där är det ju EU inte hjälplöst. Vi kan göra grejer i EU och det är där vi behöver göra det. Och sen den sista punkten är att vi ska värna också våra demokratiska institutioner och de som jobbar där. Vi ska inte bidra till att underminera våra demokratiska institutioner utan värna dem. Britta, du, kort och Kalle. Ja, men Britta sa väldigt mycket av det jag hade tänkt säga. Men jag tror just det här med att ha en skola där människor möts, en bra skola, att vi folkbildning, civilsamhället. Det är klart att om två personer hjälps åt med att organisera knattefotbollen så kommer de, även om de står väldigt långt ifrån
varandra åsiktsmässigt. Alltså du skapar en gemenskap när du möts i vardagen. Om det är i scouterna eller idrottsrörelsen eller en kulturcirkel eller något. Men just den här typen av torgen, mötesplatserna där vi möts som jämlika medborgare. Så att vi, jag tror att det är viktigt att vi måste påminna oss om det är 99% som förenar människor och inte om den där lilla procenten där vi tycker helt olika. Alltså fokus måste vara på det som förenar. För då är det inget problem att ta ut svängarna i de där frågorna där vi tycker lite olika. Därför att vi vet att vi i grunden har så mycket gemensamt som människor. Tyckte det var en väldigt fin avslutning på det här samtalet. Tack ska ni ha för dagens samtal och någonting inte allt för dystopiskt att bära med sig in i helgen, men också fundera på vad vi har för möjligheter och kanske ta en liten paus från sociala medier, vad vet jag, i helgen i alla fall. Tack så mycket för att ni har dykt upp. Finns kaffe och bullar ännu fler där ute, så varsågoda och ha en trevlig helg. Tack.